Yeah. On the first day of Christmas, Blizzard gave to thee a rogue only legendary. Lol, I swang, I. Han bara trodde han kunde döda Expecke, och så bara tjup. No you didn't. Slag i ansiktet. Där är en krav! Oh my god! Sen är det larvan här, sen är det. Det är larvan. Den är larvan. Eller? Är det? Är den här? Jag håller mig till höger om höga vingen. Sen ska jag kunna se en till där. Så en till vänster så blir väggen är den till. Som jag landar så har ni ut på den där. Yep. Go. Var det två lådor bara? Ja. Yeah. Springer jag bara runt för att vara cool. Nej! Långt bak. Lyfta lite. Lite närmare. Någon skjuter på mig. Okej. Okay. Kommer du? Oh fuck, jag hoppade in precis. Det kommer. Titta. Hoppa in. Oh my god. Oh my god. Där. Go. See bitch.